här nu. Hur långt? Ja, nu ja. Nu går det. Sitt still. Ja, det är unga ser. Nej, men. Hur många gick ner? De går ner och går runt igen. Ja, de viker upp den här. Fortsätt den här. De håller på sig. Nytt gäng mänster. Höger va? Ja, där kom de. De kom lågt. Kom lågt? Jaha. De går runt de där. Lägg bara still. De går runt lågt. Den där måste hålla ögon på den där. Det kommer nytt gäng här framför oss. Nu kommer det de här igen här bak. Kryp ner.